namn är Christian Harding och rollen är att jag ska vara med och segla och ha trevligt. Det är lite av det viktiga och härliga med en sån här båt, att det ska vara trevligt. Mycket. Båten heter Beatrice Aurore och är från 1920. Så det kallas för Gamla Damen. För det är ju den största och längst av alla de här härliga klassikbåtarna. Det finns några specifika historier om den här båten. Bland annat så blev hon för något år sedan påkörd utav en annan, påseglat utav en annan träbåt. Och då blir sprickor i masten. Så att masten är det enda i princip som inte är original på hela båten. Så att den är ungefär ett år gammal. Och att kunna göra en 26 meter lång mast var lite problem. Så man var tvungen att leta ute i världen efter ett tillräckligt långt träd för att kunna göra den i nytt trä. Det finns ju alla små originalgrejer, som exempelvis de här fina små grejerna. Så tar det in solljus som är precis som man släpper ut det. Så det finns ju fantastiskt små saker. Man har tänkt på allting. Sen finns ju då kaptenens hemliga fack också. Så att, men det kan jag tyvärr inte säga vart det är någonstans. Fantastiskt dyra båtar att bygga, men fantastiskt fina. Och båten är ju byggd för att man ska resa med den en gång i tiden. Det är ju den enda skärgårdskryssaren 150 som finns kvar i världen. Så det är som gör så pass unik och fin också. Att den är så pass härligt fint skick. Så jag är väldigt glad och lycklig att få med att segla på den här överhuvudtaget. Men jag tror att för det fina kryssar kommer vi gå jättebra och härligt. Så jag ser fram emot ett trevligt race.